eller motorcykel och moped entusiaster. Detta väcker verkligen minner från man som 10-12-åring vaska och nicka och en stod och glisa och du fick låta att köra ett par runda. Är du intresserad så är det nya tempoboken. Den är verkligen intressant. Massor med goda upplysningar. Den är ett must. Må du köpa. Klick där.